Hallå? Hallå, det var Anton Magnusson. Var det match.com datingservice? Ja, precis. Jag söker en kvinna och Okej. jag har lite specifika krav då. Hon får gärna vara född runt 1940 någon gång. Och så gärna död runt 2010-2011 någon gång. Hon får gärna vara bra i sängen och så också givetvis ett kriterie som är viktigt att uppfylla, men har ni någon sån? Jag förstår inte riktigt din fråga. Vi har inga personer som är avlidna på Match. Jag har inte det. Du får i så fall söka på någon annan sajt. Jag försöker vidare. Ja, Tack för okej. hjälpen i varje fall. Tack, Tack, hej. hej. Match.com. Ja, det var Anton Magnusson. Är det match.com datingtjänsten jag kommit till? Ja, det är så jag sökt en partner. Ja. Hon får gärna vara bra i sängen och tycka om mysiga hemmakvällar och långa promenader och sådär. Och det får gärna vara en schäfer eller en golden retriever. Ja, nej, jag vet faktiskt inte det. I så fall får du nog skapa din profil själv in och kolla. Tack så mycket. Men, tack. Tack, hej. Hej. Välkommen till Match.com. Du pratar med Mariana. Ja, det var Anton Magnusson. Hej, hur kan jag hjälpa dig? Jo, det är så jag har varit ute på er sida och sökt lite efter en partner. Det får gärna vara en person i åldern 30-40. Och så ska det vara en man. Ja. Jag söker inte en kompis, utan jag söker en sex. Ja, gud, alltså det finns ju. Och då söker jag av samma kön som Ja. jag. Alltså jag är också man och det är en man jag söker. Ja, men. Har ni det? Ja. Alltså samma, jag är också man, så jag har Ja, samma kön. gud, absolut, absolut. Okej, ja men då får jag tack så mycket för hjälpen då. Tack, Tack. hej. Hej.